I 6 timmar så var Lins son Leo kliniskt död. Med en kroppstemperatur på bara 14,5 grader låg han i princip död på botten av en sjö. Ingen trodde att Leo skulle överleva, men det gjorde han mot alla odds. Varmt välkomna hit, både Lin och Leo. Det är ett mirakel att du ens sitter här. Vi ska komma till det. Men Lin, jag tänkte börja med att fråga hur det var för dig att få det här samtalet från Leos konfirmationsläger den där dagen för snart 3 år sedan. Jag minns att jag hade tänkt på att det var mobilförbud på konfirmationslägret och det var första dagen han var borta. Och jag visste att de fick tillgång till telefon mellan 6 och 7 på kvällen. Och han hade inte hört av sig. Så tänkte jag, ja. Men han hade väl så kul så att han hade inte tid. Så 7:15 ungefär ringer telefonen. Och då är det en röst som säger, som undrar om jag sitter ner. Det är larmigt runt omkring mig så att jag undrar liksom, nej vadå? Jag vill att du sätter dig ner för jag har ganska allvarliga saker att berätta. Och jag hinner fort förstå att det handlar om Leo och att det har hänt något såklart. Jag hinner tänka, han har säkert brutit benet, hur långt är det till Åre? Alltså sådär. Och så skrattar jag och säger att du kan bara tala om att han lever så kan vi prata vidare sen liksom. Men det kan hon inte, utan hon är tyst och jag upprepar den där frågan, men jag får inget svar. Och då tappar jag telefonen och skriker rakt ut. Det var den här känslan av overklighet drabbade mig väldigt, väldigt fort. Jag tänkte att om jag skriker tillräckligt högt så kommer någon och säger att han lever. Mm. Och där och då förändrades livet för alltid för dig, förstås. Ja. Vad var det som hade hänt? Vad var det de berättade? Leo hade varit ute tillsammans med andra konfirmander på en kanotorientering i en kall fjällsjö. Och vädret hade slagit om fort som det gör i fjällvärlden ofta. Och ute på öppet vatten så välte kanoten. Och eftersom de var utan uppsikt så tog det väldigt, väldigt lång tid innan man hittade dem. Och i så kallt vatten så har man bara några minuter på sig att ta sig in till land. Så att de blev ju medvetslösa och till slut fick Leo hjärtstillestånd och låg under ytan i 2 timmar och 20 minuter innan ett par fjällräddare hittade honom. Mm. Men ni hade flytvästar på er, Leo. Vad minns du från olyckan? Alltså jag kommer inte ihåg jag kommer inte ihåg något alls. Det är liksom, om jag skulle åka upp dit igen och så här se mig omkring, jag skulle inte känna igen mig alls. Det skulle liksom vara helt blankt. Misstänker jag i alla fall. Jag har inte varit där uppe. Jo. Har jag? Ja, vi var ju där alldeles nyss. Mitt minne skadades rätt rejält i olyckan. Alltså. Men det är ju som jag började med att säga, det är ett mirakel Leo, att du sitter här. Det är inte många som har överlevt efter att hjärtat har stått still så länge som ditt hjärta stod still. Det är många som har sagt det. Ja. Mm. Men fjällräddarna fiskade upp dig på botten där och du flögs till Trondheim. Ja. Och där gjorde man allt man kunde för att försöka starta ditt hjärta igen. Man kopplades upp på en så kallad ECMO-utrustning, ECMO-maskin, som sakta värmer upp blodet och kroppen igen. Men hur hoppfull var personalen då om att man skulle få igång Leo igen? Alltså, tillräckligt hoppfull för att fortsätta. Ja, alltså, men vad sa de till dig, Lin? Ja, men alltså, jag vet att alltså man var ju helt beroende av att de kom med små strimmor av hopp hela tiden. I efterhand har vi fått veta att det såklart var så att man inte hade så goda förhoppningar om någonting egentligen. Men eftersom ingen i den här kedjan av personal och människor gav upp så har vi ändå landat i det här så att säga. Men du vet, det räckte med att när personalen från KS kom och hämtade honom i Trondheim och läkaren sa till mig att Lin, vi skulle inte vara här om vi inte trodde att det fanns en chans. Mm. Och en sköterska på ECMO som ändå skötte om Leo som kom till mig och sa, Lin, jag känner att han finns där inne ändå. Liksom. Mm. Och hur det hjälpte mig ändå att överleva liksom en minut i taget, ett andetag i taget ändå. Så himla viktigt var det att personalen fortsatte att hoppas åt oss på något vis. Och att ändå
inte liksom ge oss falska förhoppningar, men ändå att ja, men det är inte kört. Liksom. Mm. Men du överlever, Leo, mot alla odds och vaknar och var jättesugen på glass. Ja, alltså, jag är faktiskt rätt förvånad att det var de första orden jag sa när jag vaknade. För jag har aldrig riktigt varit en glassperson. Det skulle vara mer cola möjligtvis, eller godis. Ja, liksom. Någon av de två. Mm. Jag tror att du var törstig. Alltså att det, jag antar det. Var det. Mm. Alltså, hur var tiden direkt efter olyckan för dig, Leo? Återigen, kommer inte ihåg någonting. Du får fråga henne. Hon vet bättre. Hur allvarliga blev skadorna på hjärnan? För det är naturligtvis förenat med stora, stora risker att vara borta så här länge. Ja, alltså efter vid första hjärnröntgen då såg ju hjärnskadorna så massiva ut att man diskuterade om man skulle fortsätta livsuppehållande om någonting skulle förändras. Så. Tänker du, Leo, när du hör det? Du ska ta till, men bara att ha varit i en sån situation där dina föräldrar kanske får den frågan. Ja, jag vet inte. Jag har inte jättemånga känslor om det. Jag tänker bara, det hände, jag klarar mig. Ingen mer att tänka över det. Nej, liksom, men det har ju liksom på något vis ändå... det har ju chockat även hela läkarvetenskapen att det blev så här och att de allra flesta hjärnskadorna gick tillbaka och att det som nu kvarstår är kognitivt, det är ju just det här med arbetsminnet och sådär. Men om man jämför att vakna helkroppsförlamad och man inte trodde att han skulle kunna prata ens så är det ju det är en viss skillnad i alla fall. Ja, det skulle man kunna säga. Ja. Mm. Men du var inte ensam i kanoten? Du hade nej, det var jag och två kompisar. Mm. Min tidigare klasskompisar Gabriel och Patrik. Mm. Och de hittades först. Så, ja, läget blev inte lika kritiskt för dem. Även om det var väldigt kritiskt, speciellt för Gabriel också. Han hade också hjärtstillestånd. Men ni klarar det, ni överlever alla tre. Ja, vi går alla i skolan som vanligt. Hur pratar ni om olyckan idag då? Brukar ni prata om det? Vi träffas inte riktigt längre. Liksom, vi går i olika gymnasium. Så, liksom, det är mammorna som håller kontakt. Ja. Och hur pratar ni om det som händer? Ja, men det är ju på något vis, som vi pratade om tidigare, att det är ju ett före och ett efter. Att det har i grunden förändrat oss alla väldigt, väldigt mycket och på något vis definierat oss som människor. Och man lever på ett annat sätt idag än vad vi gjorde innan. Så det är klart att vi pratar om det. Men på något vis, nu har det ändå gått tid och vi... min resa har bearbetats väldigt mycket genom att skriva boken och vi är väl inte liksom kvar i frågorna varför och i ilskan så mycket längre någon av oss men utan nu är det mer så här nu blev vårt liv så här, hur gör vi nu liksom. Kan du känna igen dig i det, Leo, att tänka så? Att du har ju fått en andra chans, verkligen. Ja, det skulle man kunna säga. Liksom. Men du är inte alls så ältande, utan du är mer så här krass och... Jaha, nu är det så här. Liksom. Ja, nej, men liksom, det hände. Ingenting man kan göra åt det, så varför försöka? Mm. Liksom. Mm. Vi lever vidare, liksom. Ja. Det är det som är... Mm. Ja, du skriver väldigt fint i boken, Linn, om det här med sorg och saknad. Mm. Att, kan man sakna en person som fortfarande finns här? Mm. Ja, men jag tror att det är ju det som sorg ändå på något vis handlar om. Att vi saknar det som inte blev som det var tänkt. Alltså, vi saknar det som min föreställning om vårt liv idag. Det blev inte som det var tänkt. Det blev ett annat. Och sorgen handlar ju mycket om att acceptera det och att det är det jag sörjer. Jag sörjer att Leo inte fick samma förutsättningar som han kanske hade innan. Och en del av honom gick förlorad den där dagen i juni. Ja, en muskel. Precis. Liksom, men precis som en del av mig också gick förlorad då. Mm. Alltså, och hela familjen har ju såklart påverkats. Och det tror jag att sorgeprocessen... blir mycket enklare när vi på något vis accepterar att det är det handlar om. Liksom. Och sen att man också hanterar sorg på
på olika sätt. Verkligen. Ja. Jag är jätteglad att ni båda kommer. Ni har precis helt olika. Så är det ju förstås med livet. Det är annorlunda. Och vilken underbar positiv livsinställning du har, Leo. Ja. Jag är så glad att ni ville komma hit och berätta er historia. Ja, roligt att komma. Ja, vad härligt. Kom snart tillbaka. Fortsatt glad påsk på er. Tack. Detsamma.